Ja, det är snart jul. Och ja, är det mindre än en vecka kvar till julafton? Och det beror ju om man firar den 24 som vi gör i Sverige eller den 25. Så, traditionen i Sverige är att fira på afton, julafton eller midsommarafton, då brukar vi fira. Men juldagen för de flesta. Och julen har ju väldigt många traditioner. Det ska vara julgran och jultomte och ljus och allting. Och det finns nog ingenting som har så mycket tradition som maten, julmaten. Och i många länder, många kulturer har man ju sin speciella mat. Och i den här videon blir det svensk julmat, en grundkurs. Så, vi ska titta på traditionell julmat. Och när vi äter mat där vi har många olika maträtter, det brukar vi ju kalla till exempel ett smörgåsbord. Man har många kalla rätter. Det är ett smörgåsbord. Nu pratar vi om ett julbord. Så, på julbordet... Så ringer telefonen. Ursäkta. Ja, viktigast på julbordet, det är förstås julskinkan. Och det är väl kanske det mest traditionella. Eftersom vid jul, då slaktade man julgrisen. Så man hade sparat en gris speciellt till jul. Och då var ju julskinkan det viktigaste. Så, julskinkan. Vi ser om vi har våra magneter. Julskinka sätter vi där. Mer, ja, väldigt traditionellt i Sverige. Sill, julsillen. Och det finns ju så många olika sätt man kan, ja, lägga in sillen. Det här är inlagd sill, eller ja, picklad som man också säger på engelska. Sill, det äter vi till jul, det äter vi till påsk, det äter vi till midsommar. Väldigt traditionellt. Vi måste ha sill till jul. Sill. Mer. Korv. Prinskorv. Det måste vi ha. Och det är såna här små korvar. Och det intressanta är att vi äter ju korv hela året. Men de här små prinskorvarna, de äter vi nästan bara vid jul. Det bara är så. Jag vet inte varför. Men prinskorv, absolut. Vi måste ha prinskorv. Sen, någonting som vi äter hela året. Ja, det är ju förstås köttbullar. Och köttbullar kan vi äta en vanlig måndag. Men vi har dem också på julbordet.
förstås. Köttbullar. Viktigt. Mer. Ja, sylta. Och sylta, det finns många olika syltor. Och sylta är ju till exempel det här. Det här är väl en presssylta som det heter. Men det finns kalvsylta och julsylta. Och, ja. Så det är egentligen bitar med kött i gelé. Ja, men det, jag kan äta sylta. Det är inte alla som tycker om sylta. Men jag äter sylta på julbordet. Så, sylta. Sen, någonting som är ett måste för väldigt många. Och det är lax. Och då pratar vi om gravad lax. Gravad lax. Oj, så gott. Så gravad, det är speciellt. Man har inte kokat eller stekt laxen, utan det är en rå lax som man saltar och man tar socker och det finns kryddor. Och sen ska laxen ligga under tryck. Det ska vara tryck på fisken så att kryddorna och saltet går in i fisken. Och så ska den ligga i, jag vet inte, en vecka eller. Så den blir saltkurerad kan man säga. Förut så grävde man ner laxen under marken. Man begravde, grava. Men ett måste på julbordet, det måste vi ha, gravad lax. Ja, mer. Ja, de här olika, nu heter den här rödbetssallad. Rödbetssallad är tradition. Rödbetor med, ja, man kan använda grädde eller crème fraîche eller yoghurt, salt. Men vi har ju olika såna här röror kallar man det. Rödbetssallad, mimosasallad. Men jag tror att rödbetssallad är nog mest traditionell. Det är jättegott till köttbullarna och till prinskorven, det kan jag säga. Mer, ja, julgrisen pratar vi om och då har vi också revbensspjäll, är tradition hos väldigt många. Så den har vi också, revbensspjäll. Revbensspjäll. Sen kommer en sak som är lite speciell. Lutfisk. Och lutfisk, det är fisk förstås. Men det är torkad fisk som får ligga i vatten i 10 dagar. Och sen får den ligga i lut i jag vet inte hur många dagar. Och sen ska den ligga i vatten igen. Ja, en lång process. Och då får man den här fisken. Lutfisk. Det är inte alla som tycker om lutfisk. Men det är tradition. Så att en del människor de säger vi måste ha lutfisk. Det är tradition. Sen kanske ingen äter. Ja. Men så är det. Lutfisk. Ja, och vad... Vad dricker man? Vad dricker man på julbordet? Standard, det är julmust. Och det är en dryck som man brygger, precis som öl till exempel. Men julmust har ingen alkohol.
Så att vuxna dricker det här, barn dricker det här. Och kring jul så dricker vi väldigt mycket julmust. Så det kan jag rekommendera. Ja, och efter julmaten så har vi en annan traditionell dryck. Glögg. Och glögg är som, ja, man gör det av vin traditionellt. Och det är kryddor och ja, olika saker. Glögg finns med alkohol, finns utan alkohol. Och det är en jultradition. Jag tror någonting liknande finns ju i andra länder också. I Tyskland, Österrike har man ju Glühwein som är liknande, tänker jag. Så, glögg efter middagen. Ja, och det var julbordet. Så, man blir nästan lite hungrig. Det blir man. Och jag tackar för mig. Vi ses.